Hej allihopa! Hallå! I den här videon ska vi prata om svensk grammatik. Vi ska prata om skillnader mellan adjektiv och adverb. Skillnader mellan adjektiv och adverb. Välkomna! Skillnader mellan adverb och adjektiv. 1. Adjektiv beskriver en person eller ett föremål. Till exempel, flickan är snabb. Huset är högt. Blommorna är vackra. Snabb, högt, vackra. Det är adjektiv. Och de beskriver flickan, huset och blommorna. Adjektiv beskriver substantiv eller pronomen. Flickan, huset och blommorna, det är substantiv. Pronomen. Hon. Hon är snabb. Det är högt. De är vackra. Hon, det, de. Det är pronomen. 2. Adverb beskriver eller förstärker, gör starkare. En handling eller ett tillstånd. Adverb beskriver verb, adjektiv och andra adverb. Till exempel, jag mår bra. Bra, det är adverb. Hur mår jag? Jag mår bra. Mår, det är verb. Bra beskriver verbet mår. Flickan springer snabbt. Snabbt, det är adverb, beskriver hur flickan springer. Springer, det är verb. Springer snabbt. Filmen var mycket tråkig. Tråkig, det är adjektiv. Mycket, det är adverb som beskriver tråkig. Mycket tråkig. Filmen var mycket tråkig. Läraren är ovanligt snäll. Läraren är snäll. Snäll, det är adjektiv. Ovanligt, det är adverb. Beskriver adjektivet snäll. Ovanligt snäll. De sjunger väldigt vackert. Vackert beskriver verbet sjunger. Hur sjunger de? De sjunger vackert. Väldigt, det är adverb som beskriver det här adverbet. Vackert. Hur vackert? Väldigt vackert. 3. Adjektiv böjs. Adverb böjs inte. Adjektiv, till exempel. Blomman är vacker. Huset är vackert. De är vackra. Vacker, vackert, vackra. Det är adjektiv. Adverb. Flickan sjunger vackert. Huset står vackert. De målar vackert. Vackert, vackert, vackert. Det är adverb. Böjs inte. Det är samma form. Samma form. Flickan sjunger vackert. Huset står vackert. De målar vackert. Ändras inte. Precis samma. Ofta slutar adverb på t.
vackert. Vi övar tillsammans. Adverb eller adjektiv? Barnen sover länge. Länge. Adverb. Beskriver verbet sover. Hur sover de? De sover länge. Filmen är lång. Lång. Adjektiv. Beskriver substantivet filmen. Filmen är lång. Kyrkan är väldigt gammal. Här är det 2 ord. Gammal och väldigt. Gammal. Adjektiv beskriver kyrkan. Substantivet. Kyrkan är gammal. Gammal. Adjektiv. Väldigt. Adverb beskriver adjektivet gammal. Hur gammal? Väldigt gammal. Den här boken är rolig. Rolig. Adjektiv beskriver substantivet boken. Hur är boken? Boken är rolig. Han berättar roligt. Roligt. Adverb beskriver verbet berättar. Hur berättar han? Han berättar roligt. Det är roligt. Det är roligt. Adjektiv. Roligt beskriver pronomen. Det. Roligt är adjektiv. Det är mycket roligt. Roligt fortfarande är adjektiv. Beskriver pronomen. Det. Men mycket. Mycket är adverb. Mycket beskriver adjektivet. Roligt. Hur roligt? Mycket roligt. Precis under den här videon så finns det en länk till en övning. Då klicka på länken och gör övningen. Där får du välja om det är adverb eller om det är ett adjektiv. När du har gjort klart hela övningen kan du klicka på skicka. Och sen klicka på visa resultat så får du se hur många rätt du hade. Om du hade en del fel kan du göra övningen en gång till. Gör den flera gånger tills 100% rätt. Där nere i kommentarer kan ni också skriva egna exempel på adverb och adjektiv. Har du förstått skillnaden? Jättebra. Tack så jättemycket för att ni har tittat. Vi ses i nästa film. Bye bye. Hej då.